Hoofd op, neerswingen. En nog iets van Pilsleden. Goed, vorne. Vorne, stop nummer 111. Robin, Frosthet. Lägger mot tonåren, kommer först där nummer 115. Då är det stopp till nu. Är det plats upp eller när man hunnit fast nu? Är det plattan som gäller? Oj, fortfarande nästa är David. Ja, som en krypt. Nummer 111 kommer ihop. Då är det stopp till. Ja, fortfarande oförändrat i täten. Maria Lindqvist på tredje platsen. Ja, i tätt, tätt, tätt. Och tonåret kommer nu David först. Oj, tätt, tätt, tätt i hånålen. Först hånålen här, David. Ser du fortfarande. Fort uppfattat. Oj! Där stannar den i grusbanan. Nummer 112, Maria Lindqvist mot halva platsen. Nummer 111 parkerade, Robin Folkstedt innan starten. Det är svårt att komma loss där i grusen, nu ska jag tala om. David, Maria Lindqvist uppsla. Oj, Maria Lindqvist kör upp! Mycket snygg omkörning. Mycket snygg, David på den andra platsen. Oj, oj, oj. Det gäller att se upp för tjejerna här, grabbar. Oj, Maria Lindqvist. Då blir första 7 poängar för dagen.